85-2008. Ja, hyfsat snabb. High speed traction. Jag tror på 15 då. Fota. Ska vi fota? Ja, jag vill fota. Nu är det din där. Vad kan du visa nu då? E1 kan vi prova. Det kommer på baksidan så att det går så här. Ja. Jaha. Skippa till hjälp. Mm.